Mitt namn är Marcus Karlsson och jag spelar med nummer 94 i Trollhättans HC. Som vänsterforward, jag tillägger. Och moderklubben är Trollhättans HC och jag har spelat i lite andra föreningar omkring i Sverige. 8-9 i grundskolan så spelade jag uppe i Furudal, IFK Ore. I klubben då, och sedan gick jag vidare till BK Skoga i hockeygymnasiet då. Min spelstil är väl en ganska skridskostark och snabb. Jag är ganska målfarlig ibland. Min personlighet är väl utanför isen är väl att jag är ganska lugn, gillar att vara för mig själv rätt mycket och bara ta det lugnt. Vila, man hinner inte med så mycket annat om det är hockeysäsongen. Mina förväntningar för ishockeyn det här året är väl att vi ska vara topp 4 i tabellen och sedan slås in till ett kvar till division 1. Är det bra? Tror du?